Idag ska vi prata om grunderna i utställningsbelysning. Häng med! I stora drag så har vi två olika typer av utställningar som vi jobbar med på museerna. Vi har de fasta basutställningarna som står över längre tid i våra utställningssalar. Sen har vi temporära utställningar. Oavsett så är det ju viktigt med en bra infrastruktur där vi har så mycket flexibilitet som möjligt. Den vanligaste lösningen vi använder idag i museerna är ett skensystem som möjliggör att vi kan flytta armaturerna var som helst längs med den här skenen, och då slipper vi separata kabeldragningar till varje armatur som vi har i taket eller på väggarna. Det vi använder mest är trefasskenan som man använder att montera direkt i tak, eller man kan pendla ner den om man har högt i tak. Sen finns det även lågvoltsskenor som man kan använda där man har lågt i tak, men de är ofta lite mer märkesberoende ut efter tillverkaren och inte så flexibla i vilka armaturer man kan montera i dem. En annan fördel med trefasskenen är ju att vi har tre faser att tillgå, det vill säga tre säkringar, 16 ampere per säkring, så vi kan belasta den här skenen med rätt mycket ljuskällor eller även annat, projektorer och sådana saker. Så ett exempel är ju att man skulle kunna ta fas 1 till den konventionella utställningsbelysningen som vi använder mest och den som inbjuder till att gå in i utställningen. Fas 2 skulle vi kunna använda som fast ström till våra projektorer som vi inte vill att riskera att de slås av när man går ifrån lokalen eller att någon trycker på någon lysknapp. Och fas 3 skulle vi kunna använda till städbelysning eller att vi använder den till en koppla till en rörelsedäckare eller någonting så att inte all belysning behöver stå och lysa hela tiden. När du nu ska köpa in och planera för att köpa in ditt skensystem och armaturer så är det viktigt att man gör det i samråd med fastighetsägaren, fastighetsskötaren som vet vad man lämpligen kan göra, infästningar och sådana saker. Sen ska man bestämma ifall man vill ha skensystem med skenar för styrning eller om man vill ha ett utan, och i sådana fall då skaffa armaturer där man kan göra styrning direkt på armaturen istället. När man planerar inför placeringen av skenen på museet sen så är det viktigt att man gör det i samråd med så många som möjligt. Bland in gärna utställningsproducenter och konservatorer och tekniker och ljussättare så man får den så rätt som möjligt från första början. När det nu är dags att köpa in armaturer så pratar vi här och nu bara om LED-armaturer. Lysrör, halogen, urladdningslampor och sånt, i alla fall framöver, kommer det att fasas ut i och med ekodirektivet. Har du möjlighet så köp armaturer som är anpassade för LED-belysning. De är gjorda så att de avleder värme bakåt så mycket som möjligt. Retrofit-armaturer eller retrofit-lampor som man sätter i gamla armaturer har inte alls samma effektivitet eller livslängd och blir oftast bara dyrare i slutändan. Sen så finns det många fler val att göra nu och många fler parametrar att ta hänsyn till när man går över till LED-belysning ifrån halogenbelysning. Bland annat så måste du göra ett val av färgtemperatur på dina armaturer. Varmvitt eller kallvitt eller någonting däremellan. Sen måste du även bestämma dig för vad du vill ha för RA-värde. Och RA-värde går upp till 100 och över 90 är önskvärt. Värmen är LED-chippets största fiende. Och samlas det damm och så här så försämrar man livslängden avsevärt, och det kan gå rätt fort faktiskt. Det finns olika typer av chip och linstekniker på LED-armaturen idag, vilket man även behöver ta hänsyn till när man gör sina inköp. Chip on board eller COB ser ut så här, som vi har i den här armaturen. Den innebär att man kan använda en linsteknik och en reflektor. Teknik som är mer åt det konventionella hållet som vi är vana vid sen förut. Sen finns det multipla linser där det sitter varje LED för sig själv och en liten lins per LED. Nackdelen med en sån här teknik som finns på de lite billigare armaturerna ofta är att man får multipla skuggor, vilket inte kanske är så önskvärt om man lyser på en staty eller någonting som står en bit från en vit vägg. Skuggan är ju en stor del av ljussättningen, lika stor del som ljuset i sig själv eller verket i sig själv tycker jag i många fall.
Strålkastare och spotlights är det som vi använder mest i utställningssammanhang och de finns i många olika varianter. En utställningsspotlight eller strålkastare vill man ju ha rätt många varianter på så att vi kan ha den så användbar som möjligt. De finns i varianter där man ändrar spridningsvinkel jämt med olika linser, man byter linser. Finns även med varianter där den är justerbar som en knapp här på baksidan. Så finns de i varianten där man har en fast spridningsvinkel som inte går att justera överhuvudtaget. Och skaffar man sådana så måste man vara rätt säker på sitt användningsområde över lång tid eftersom man är lite fast med det man har köpt såklart. Utöver det så är det önskvärt på en utställningsstrålkastare att man har möjlighet att sätta på barn doors för att skärma av så man inte bländar. Och även en filterhållare är jättebra att ha så man kan byta filter om du sätter i ett frostet eller någonting sådär. Profilstrålkastare. Här har vi en strålkastare som har alla fördelar mot de strålkastare som vi visste innan. Men vi har även, förutom zoom, så har vi även fokus på en sån här. Vilket gör att vi kan få jättefina skarpa kanter på långt håll i vår ljusbild. Vi har även tillgång till spadar som gör att vi kan skärma och frame ljuset precis som vi vill ha. Vi kan till exempel få en helt fyrkantig ljusbild. Många av dem har även hållare för gobo så att man kan sätta i olika mönster eller logotyper eller vad man vill. Wall Washer, en strålkastare som har ett specifikt linssystem som gör att den har en speciell ratio där ljuset går rakt fram och snett neråt som gör att man kan washa en hel vägg kallar man det för. Så man sprider ett jämnt ljus från taket ända ner till golvet och beroende på hur tätt man sätter de här då, så överlappar de varann också. En Wall Washer i kombination med en profilstrålkastare gör en jätteeffektfull utställning. Några enkla tips inför installationen är att tänka på att infallande vinkel är alltid samma som utfallande när man belyser reflekterande ytor så att man passar sig för så att det inte blir bländande. Och då ska man även tänka på att barn och rullstolsbundna har en lägre sikthöjd än vad vuxna personer har. Sen skulle jag även vilja ge ett tips på att man inte placerar belysning så att man kommer att skugga. Till exempel på textskyltar så är det rätt vanligt att man ser att man belyser dem uppifrån taket och sen när man ska gå ner och läsa på den här skylten så skuggar man med hela sin kropp. Tänk på helhetsupplevelsen från början till slut. Använd belysning för att led folk dit du vill. Läs gärna på så mycket som möjligt kring den här nya belysningen och när ni ska skaffa ny belysning till museet. En bra beställare ger även bra leverantörer. Och tillsammans kan vi då skapa jättefina utställningar framöver som tar hänsyn till både bevarande, helhetsupplevelse och tillgänglighet och så vidare. Har ni mer funderingar och frågor så tveka inte att ta kontakt. Vi finns här för er och hjälper gärna till. Tveka inte att höra.